Du som har hängt med här i mina tidigare videogenomgångar har redan förstått att det finns två grundläggande skäl till sex. För det första, fortplantning, så att generna förs vidare till nästa generation, och för det andra, att generna ska blandas. Sen finns det ju också andra skäl till sex, till exempel sociala skäl, men det tänker jag inte gå in på just nu. Och då är det också bekant med begreppet fitness, som man kan säga anger den relativa fortplantningsframgången för en viss individ, högre fitness, desto fler ungar får den individen jämfört med sina artfränder. Hur en individ eller art gör det, det är vad sexuella system ska handla om. Men både honor och hanar vill så att säga maximera sin egen fitness, och det är egentligen utan hänsyn till den andra i ett parförhållande. Det här leder till ett faktiskt könskrig, där hanen försöker utnyttja honan så mycket som möjligt för att själv få hög fitness men också att honan försöker utnyttja hanen för att maximera sin egen fitness. Vår kultur säger en del om hur sex borde vara, så därför tänkte jag här att jag skulle presentera sex myter om biologiskt sex, och sedan försöka slå hål på dem. Vi börjar med det här, en klassiker, ”Honor är trogna, medan hanar är promiskuösa”. Och då måste jag förstås också förklara vad ”promiskuös” här betyder. Med det menas helt enkelt att man har flera partners efter varandra, eller samtidigt, Han är otrogen helt enkelt, och sexuellt aktiv med flera olika partners. Det här kommer fram till genom att studera en av biologernas favoritorganismer, nämligen den lilla bananflygan. Då såg man att hanarna gärna rörde sig från hona till hona, och därmed maximerade sin fitness, och så var det med det. Men om man bara hade följt experimentet under en lite längre tid, så hade man sett något riktigt intressant det visar sig nämligen att även honorna är promiskuösa! Och inte nog med det, man såg också att ju fler partners honorna hade, desto större chans var det att de fick avkommor som överlevde och i sin tur fortplantade sig. Honorna fick alltså också högre fitness genom att para sig med fler än en hane! Hur kan det komma sig? Det finns två förklaringar till detta. För det första kan det handla om att genom att para sig med flera hanar sprider honan sina risker lite grann. Alltså, om den första hanen visar sig ha riktigt kassa gener, så blir honans fitness noll. Därför ökar hon sannolikheten att få avkommor som överlever till nästa generation genom att para sig med flera hanar. För det andra förekommer det också spermiekonkurrens mellan hanarna. Honan kan välja ut de bästa spermierna, eller helt enkelt de som simmar snabbast till att befrukta henne, vilket gör att hennes söner får större chans att föra sina och hennes gener vidare till nästa generation. En annan klassiker här är att ägg är dyra medan spermier är billiga. Därför skulle många honor vara mer petiga med vem de väljer att ha sex med, medan det så att säga är billigt för hanar att ha sex med flera honor. Nu är det förvisso så att äggceller är mycket större än spermier, som du kan se på den här bilden av en mänsklig äggcell och en spermie, och kostar mycket mer energi att producera. Men hanar producerar ofta mycket stora mängder spermier, och då blir det på det hela taget lika dyrt att producera spermier som äggceller. Och naturligtvis finns det också en stor variation mellan olika djurarter. Och apropå djurarter, så måste vi snacka lite grann om fåglar. Det är inte omöjligt att du har fått höra någon gång att fåglar är monogama, det vill säga att de har bara en enda partner genom hela livet. Det är det monogam här betyder. ”Mono” betyder en enda, och ”gam”, det har att göra med det grekiska ordet ”gamet”, som betyder maka eller maka. I alla fall, DNA-tester som har gjort på en massa olika fågelungar visar att, ja visst, många häckande fåglar lever i stabila parrelationer, men nej. Hanen sticker gärna iväg och parar sig med någon annan medan honan är i boet, samtidigt som honan gärna tar emot andra hanar när den första hanen är iväg någon annanstans. Så de unga som är i ett bo, det är ofta att de får mat från någon annan än sin biologiska pappa. Sen finns det också fåglar som är fullständigt polygama, som till exempel pungmesen. Det här är en kul fågel som vandrat in i södra Sverige från Danmark och Tyskland kanske de senaste 40–50 åren. När det är parningstider, så bygger hanen ett sånt här tjusigt rede, som han försöker locka en hona till. Men när äggen väl är lagda, händer det ganska ofta att hanen sticker iväg för att bygga ett nytt bo och bilda en ny familj med en ny hona. Och lika ofta händer det att honan istället säger ajöss, och lämnar hanen till att ta hand om hela familjen. Och tyvärr, lite då och då händer det faktiskt att både honan och hanen drar, och då blir det ju inga ungar alls. Anledningen till att det här funkar för pungmässen är förmodligen det varma och välisolerade boet här, som gör att en ensam förälder klarar av att föda upp hela kullen. Sen har vi det här med hanar och deras utseende. Det är en myt att hanar inte bryr sig om sitt utseende, vilket var och en som har sett en påfågelhane kan förstå. Anledningen till att många hanar, framför allt hos fåglar, uppvisar en sån praktfull fjäderdräkt är något som kallas för sexuell selektion. Den teorin går ut på att ett snyggt utseende är kopplat till hög fitness. Man kan resonera så här att en hane som så att säga har ”goda” gener kan också lägga tid och energi på sitt utseende. Men det är inte hela sanningen! Här kommer vi nu in på något som kallas för teorin om de sexiga sönerna, och det här är alltså inte en myt, utan något som är välbelagt i djurvärlden. Nu vill jag visa dig den här bilden av en så kallad skaftögonfluga. Det är en hane, och det kan man se på att ögonen här sitter på extremt långa skaft. Varför gör de det? Ja, biologer har undersökt det här, men inte kommit fram till att det ger hanen någon bättre egenskap alls, annat än att honorna uppenbarligen tycker att det är extremt sexigt med långt mellan ögonen. Här har alltså honorna mer eller mindre slumpmässigt valt ut ett särdrag hos hanarna som extra sexigt. Och för att en hona ska maximera sin fitness, så vill hon ju gärna att hennes egna söner också ska bli sexiga, så då parar hon sig gärna med den sexiga, långskaftade hanen. Och ju längre hanen har mellan ögonen, desto sexigare blir han alltså, och desto högre fitness får han. Det här blir alltså en slags självuppfyllande profetia, där det sexiga draget förstärks mer och mer. Vi skriver så här att ett till synes slumpmässigt drag hos hanar betraktas som sexigt. Genom att para sig med en sexig hane får honan fler sexiga söner, som andra honor vill para sig med. På det sättet förs honans gener vidare, och hon ökar sin egen fitness. Det här är alltså ett exempel på sexuell selektion, som innebär att ett visst sexigt drag selekteras fram av honorna. Som exempel på det har vi då skaftögonflugor, men också tjusig fjäderdräkt hos påfågeln med mer. Det finns också en myt om att hanar måste vara stora och starka för att ha hög fitness. Titta till exempel på de här sjöelefanterna, där hanarna ledigt är dubbelt så stora som honorna. Det här är typiskt i haremstrukturer, där det är en dominant hane som har ensamrätt på parning med alla honorna i haremet. Hanen är stor och stark, för att den helt enkelt ska kunna spö upp andra hanar som försöker komma till. Men som vi har sett tidigare, så är det ofta fördelaktigt för honor att para sig med mer än en hane för att maximera sin egen fitness. Därför händer det titt som tätt att mindre hanar kan smyga sig till parning, när den dominanta hanen så att säga tittar bort. Det här kallas ibland för ”sneaky fuckers”, och det finns arter där hanarna har tagit det här till en extrem nivå. Här ser du en bild på ett litet djur, en slags klotkräfta, ungefär som en gråsugga, med det vetenskapliga namnet Paracerceis sculpta. Hanen är ungefär 10 mm lång, och den håller sig med ett harem på betydligt mindre honor. Men i haremet finns det några verkliga ”sneaky fuckers”. Det finns hanar som ser ut nästan precis som honor, det är beta-varianten här, och till och med hanar som ser ut som ungar. Allt detta för att de ska kunna smyga sig till en parning med en hona som gärna vill öka sin fitness genom parning med flera hanar. Här är ett annat exempel, en fågel som kallas för brushane. Brushanehanar i praktdräkt här till vänster försvarar sina territorier mot andra hanar. Men ungefär 1% av alla brushanehanar saknar praktdräkten, och har istället en kryptisk fjäderdräkt som liknar honornas fjäderdräkt. På det sättet kan de nästla sig in i en annan hanes revir, och skälla sig till en parning. Som exempel på ”sneaky fuckers” skriver vi in här klotkräfta och brushane. Den sista myten, det är den att de levde lyckliga i alla sina dagar. Monogami är mycket ovanligt. Istället är det polygami som är regeln, alltså mer än en partner, och monogami som är undantaget. Det är bara när det är ofördelaktigt för båda föräldrarnas fitness att ha flera partners, som monogami uppstår. För om den ena partnern kan öka sin fitness genom att ha flera partners, ja, då kommer den också att göra det, och ofta på bekostnad av den andra partnern. Men det finns ändå ett fåtal djur som lever i helt monogama förhållanden, såvitt man vet i alla fall. Det verkar som att paren hos den amerikanska korpgamen faktiskt håller ihop i vått och torrt. Hur kan det komma sig att de här fåglarna är varandra trogna när andra fågelarter inte är det? Varför lönar det sig med monogami? Ja, man tror att det är en kombination av tillgången på både föda och partners. Om det är ont om föda behövs för det första båda föräldrarna för att ungarna ska överleva. Men om det dessutom är ont om partners, det vill säga fåglarna lever långt ifrån varandra, kostar det för mycket energi och tid att söka upp en annan partner tid och energi som man annars skulle kunna lägga på att föda upp de ungar som man redan har. Så monogami, alltså, det uppträder endast när det är ofördelaktigt för båda föräldrarnas fitness att ha flera partners. Man måste helt enkelt hålla ihop för barnens skull! Om du nu tyckte att den här videogenomgången var ju spännande, så kan jag inte låta bli att komma med ett lästips också! Dr. Tatjanas råd om sex och samlednad för hela skapelsen” av Olivia Judson. Där finns alla de exempel med som jag tagit upp här, plus en massa andra beskrivna på ett mycket underhållande sätt. Läs den!